Sitter på agenda. 3-2 för Örebro. Har med sig Öberg och Lindholm. Och då är det 3-1. Max Lindholm gör sitt första mål. Lindholm skarvar den med skridskon för Mosito Bagenda. Hittar tillbaka till Lindholm. Harper skottberedd. Det blir Rissanen istället. Och då leder Örebro den här matchen. Kommer skottet där. Ja, det gör det från Heinhardt. Och så vänder åt andra hållet. 3-2 situation. Semjanov, Heinerö och Lindholm. 1-0 för AIK. Lagkapten Sandberg och så rycker Lindholm mot sitt friläge. Och då är det 2-0. Formationen in och så kommer möjligheten. Men Endre bjuder på fin räddning. Två gånger om dessutom. Det är till slut för Lindholm får upp ett mål och då är det mål. Hans andra i matchen och det är 4-0 AIK. Boraman. Och kan detta bli ett friläge? Så är det. Max Lindholm med mål. I spel 4-4. Setkov i mål. Det är 2-1 för AIK. 25 sekunder behövdes i detta numerära överläge. Malte Setkov som får igenom avslutet och då har AIK vänt. Lindholm, Heinerö och var det ämnat för Vemmenborn. Lindholm, Vemmenborn i mål!